Då ska vi se här. Då har vi Alma som tar en slumpvis kula ur en skål. Hur stor är sannolikheten att de får en blå kula? Och sannolikheten, det kan vi skriva här som P. Och då har vi då en blå. Och sannolikheten att få en blå kula, det är då antal gynnsamma utfall delat med antal möjliga utfall. Så sannolikheten här då för att få en blå kula, det är då detsamma som på hur många sätt kan jag ta en blå kula? Ja, det finns ju två stycken blå kulor, så antalet gynnsamma utfall är 2. Och på hur många sätt kan jag ta en kula då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det finns 7 stycken kulor. Så sannolikheten, svar. Sannolikheten är 2/7 delar på att få den här blå kulan.